Hejsan. Alfred heter jag. Och jag är straight. Men precis som de flesta andra heterosexuella män så funderar ju även jag då på hur det skulle vara att spela för den andra sidan. Ja, att ligga med en kille helt enkelt. Och när man börjar fundera över sin egen sexualitet på det där viset så kommer man ju osökt in på frågan: om jag fick välja någon att ha ohämmat, passionerat sex med, vem skulle jag då välja? Och för många så kan det där vara ett dilemma, men för mig var svaret enkelt. Jag har nämligen redan hittat min drömkille, min drömprins, min ryska tsar på sin bruna springare. Hoppas att du ska svara, så att jag bara får förklara. Du är det bästa som någonsin hänt, så snälla säg ta herr president. Hej, hej Vladimir, hej på dig Vladimir. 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 Låt oss vidga våra vyer längs med Sacharovenyen. För jag vet att djup där inne så finns det nog ett homosinne. Hej, hej, Vladimir, hej på dig, Vladimir. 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 Åh, Vladdy. Tänk dig oss på en filt i Gorgiparken med vodka och kaviar där på marken. En stilla kyss under Moskvakvällen och het älskog under brasan på fällen. Vladimir Putin, lägg ner allt skitsnack och bli min svettiga läderkossack. Det är dags för homofoben att kliva ut ur garderoben. Hej, hej Vladimir! Hej, hej Vladimir! Hej, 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 hej Vladimir! Hej Vladimir, hej på dig Vladimir! Hej Vladimir, hej på dig Vladimir! Woo!